I Metalls ledning de hänvisar ju bland annat till att man, alltså att man bygger sin verksamhet på uppfattningen om alla människors eh, lika värde. Eh, och det har ju du varit inne på i svar varför ni inte vill samarbeta och ha så mycket med Sverigedemokraterna att göra också. Eh, kan du ge ett exempel på ett konkret politiskt förslag eh, som SD har lagt och driver som du menar att det visar tydligt just att de inte står upp för alla människors lika värde? Vi ser en rad förslag där eh... SD inte driver frågor som... vi... Jag vill bara eh, nämna ett. Okay. Jag ska nämna bara ett. Vi kan bara se till exempel vinster i välfärden, där vi har tydliga eh, fackliga beslut på alla förbundskongresser, på LOs kongress, att, att våra skattemedel de ska gå till den verksamhet som är avsedd till. Så vinster inte. i välfärden det är ett exempel på att SD inte står upp för alla människors lika Nej, men lika det, det är ett exempel.